mina vänner! Min första hemliga gäst är här! Ja, ni ska faktiskt få gissa vem det är. Då ska vi se här. Det är en han. Vi har jobbat länge ihop på SVT Barn, på Barnkanalen. Särskilt ett program faktiskt som hette Superlördag. Vänta, ni ska få höra hur han låter. Nu, säg en mening. Hej allihopa. Okej, okay, det var han. Och han kan något som väldigt få kan. En helt magisk förmåga. Får vi se någonting? Woohoo! Det är en person med ett namn som börjar på T och slutar på...